och välkommen till Plugget för Plugget Online. Det är sannolikhet som gäller och att jag ska köra ett lite svårare problem som jag tänkte lösa med hjälp av ett så kallat träddiagram. Och det handlar om en lerduveskytt här som skjuter lerduva och han är så pass duktig så att det är så 70% chans att han får en träff när han skjuter. 70% chans att han får en träff. Och själva frågan här nu är, hur stor är sannolikheten? P. Hur stor är sannolikheten att han träffar minst en gång om man skjuter två skott? Alltså minst en träff vid två skott. Sådär va. Hur stor är chansen att han får minst en träff vid två skott? Och då när man ritar ett träddiagram så ritar man ju upp allting som kan hända. Så slipper man liksom tänka på det och ha det i huvudet så va. Och då, vad kan hända nu då? Första gången han lägger upp bössan, tar sikte, duvan kommer, han skjuter, ja det kan bli träff eller bom. Inget konstigt va? Det kan alltså bli en träff och vi kan symbolisera en bom med ett kryss sådär va. Träff eller bom. Och nu var det ju så att sannolikheten att han träffa var 70%. Och när man gör träddiagram, då ska man ha bråkform kan jag rekommendera. Och 70% i bråkform är inga problem. Det är 7/10 sådär va. Sannolikheten att träffa är 7/10. Och vad är då sannolikheten att han bommar? Jo, det måste ju vara 3/10 va? Så. Här har vi alltså det första skottet va. Träff eller bom. Inga konstigheter. Och då är det så här. Om vi tänker då att han träffar första skottet. Då har ju inte det där hänt va. Då är det det där som har hänt. Första skottet träff. Han lägger upp bössan igen. Och han är iskall. Så att sannolikheten är fortfarande 70% att han träffar igen då. Så om man har träffat första så kan det bli en träff eller bom i det andra. Och sannolikheten är likadan eftersom han inte påverkas av någon nervositet eller någonting sånt. Det här är alltså det som kan inträffa vid andra skottet då. Men om man nu bommade första skottet så att det är det som har hänt och det här inte har hänt. Då kan han i alla fall träffa eller bomma det andra skottet va? Och sannolikheten är fortfarande samma att träffa och det är fortfarande samma att bomma. Nu alltså rita upp allting som kan hända när den här killen lägger upp bössan och skjuter två skott. Han kan få träff. Han kan få träff på första, bom på andra. Men han kan lika gärna bomma första och träffa andra eller så har han en dålig dag och får bomma. Så. Nu kan jag räkna ut precis allting, ja, vilka frågor som har med det här att göra egentligen när jag har det här diagrammet. Nu var ju frågan så här. Sannolikheten att få minst en träff vid två skott. Träff. Det är väl minst en träff va? Och då är det så här, för att räkna ut sannolikheten att det här ska inträffa, då multiplicerar jag sannolikheten med varandra när jag klättrar ner för trädet. Så här blir alltså 7/10 gånger 7/10. Och bråk multiplicerat med varandra, det är jätteenkelt. Täljare gånger täljare, nämnare gånger nämnare. 49/100. 49% alltså. Perfekt. Men minst en träff. Det måste ju även kunna vara att han träffar första men bommar andra. Och det är 7/10 där uppe. Gånger 3/10 va? Och 7 × 3, 21. 21/100 eller 21%. Hopp. Okej, då var den här grenen klar kan man säga. Tittar vi här att han först bommar men sen träffa, det är också minst en träff. Och det blir 3/10 gånger 7/10 va? Och 3 gånger 7, också 21. 21/100. Men sen här hade vi bom, det är ingen träff. Då har vi alltså den och den. Alla de tre svarar ju på den här frågan, minst en träff va? Och då är det så här att den och den är ju rätt. Och då får vi lägga ihop dem, då får vi addera dem va? Så att man multiplicerar när man klättrar ner för trädet, men man adderar i den här ledden va? Då blir det alltså 49/100 plus 21/100 och så plus en till 100 va? Kan jag inte skriva heller här. Så, om jag nu adderar den där så kommer jag få 91% chans att han får minst en träff. Och det är alltså svaret på frågan. Nu är det så här att
Jag skulle kunna lösa den här på ett lite enklare sätt. Om jag istället för att svara på frågan så skulle jag kunna tänka att jag svarar på det man inte frågar om egentligen. Alltså om jag hade räknat ut hur stor är chansen att han aldrig träffar. Bom, bom alltså. Om jag nu tänker att jag gör det så blir det 3/10 gånger 3/10. Och det är 900 delar, alltså 9%. 9% chans att han aldrig träffar. Och då måste det vara 91% chans att han träffar minst en gång, va? Det är det.